P.O. Jung, det blir dubbla matcher i helgen igen. Mm. Vad har du att säga om matcherna som väntar? Ja, det är Karlslund ikväll då. Kul att spela mot en av våra kollegor i Örebro då. Och sen så har vi Degerfors på lördag. Mm. Och trupperna är mer eller mindre klara inför de här matcherna, eller? Ja, det är klart ju. Visst är det det. Det var något frågetecken på till matchen på lördag bara, men jag tror det ska lösa sig ändå. Mm. Skadeläget, kan du säga något om det? Ja, det skulle jag kunna göra, men det ser relativt bra ut. Exakt hur det ser ut, det brukar jag bara trassla in mig i en massa konstigheter, så att det är bättre att Martin och Urban och medicinerna får svara på det om det är några detaljer du vill ha, men vi känner oss relativt hela och friska, det gör vi absolut. Det här är ju sista träningsmatcherna innan Svenska Cupen drar igång nästa helg. Märks det på träningen att det är extra konkurrens nu, eller? Nej, det tycker jag inte, utan jag tycker vi har hanterat det på ett bra sätt hela vintern. Vi jobbar ju med truppen, så den här tiden när man bara jobbar med 11, 12, 13 man och man tror att man ska kunna spela en serie på det sättet, den finns ju inte längre. Det var ju länge sedan man tänkte på det sättet, tror jag. Så att vi har ansvaret för 17, 18, 19, 20 stycken spelare i ÖSKs A-trupp och de är här för att tävla allihopa. Så att, nej, jag tycker inte att jag märker någonting i luften eller så än så länge att det börjar närma sig. Så att, vi har väl hanterat det på ett bra sätt hela vintern, tycker jag. Mm. Jag kan tänka mig att folk är mest intresserade av startelvan inför lördagens match där mot Degerfors. Kan du säga något hur det ser ut? Vilka ni ställer upp med? Ja. Oskar Jansson, backlinje från höger med Haginge, Berisha, Wikström, Vovoa. Mittfält från höger med Astvald, Nilsson, Tobias Nilsson, Mohammed och Kalle Holmberg. Sen på topp har vi Spettim och Crespo. Och det var lite grann, Spettim hade något problem med någon baksida där som vi håller på att titta på just nu. Men vi tror det ska ordna sig så att han kan starta matchen. Annars så har vi Peter som kan starta.